Rörelsemängd och stöt. Så vad är rörelsemängd? De flesta har hört pelika med MV. Massa gånger hastighet. Många tycker så att ett intuitivt begrepp av energi men kanske inte lika mycket av rörelsemängd. Men rörelsemängd kom först. Så Newtons lagar, om vi tittar lite noggrannare här i hans bok så ser vi lag 1 och lag 2. Lag 2, på latin då, det är som är en trollformel, en besvärjelse, är fieri secundum lineam rectam quavis illa imprimitor. Ändringen i rörelsemängd är proportionell mot impuls och sker i den räta linje som impulsen ges i. Så ändringen Ändring om en delta-p, Det är samma sak som integral av tidsderivatan med avseende på tiden. Så det lag 2 säger är att det här är lika med det här. Och man förstår det här lite bättre om man flyttar ut summatecknet. Och då kallar vi det här impuls. Så Se kontrasten här mot den energivideon som vi ska titta på först. Då vi integrerar med avseende på läge s. Här integrerar vi med avseende på tiden t. Så det här begreppet impuls som är kraft över tid, är lite mindre bekant för många än begreppet arbete som är kraft över sträcka. Men vi ser att det är precis det som lag 2 handlar om. Men det känns fortfarande lite ovant kanske. Är det här verkligen Newtons andra lag? Jo, för många naturlagar, även till exempel Maxwells ekvationer, så har man först upptäckt den integrerade formen och bara i efterhand bör man prata om den differentiella formen. Så vi tittar i integranden här så ser vi att påståendet är just att p-prick är lika med summa f. Och summa f kallar vi resultantkraften eller nettokraften och att nettokraften är lika med p-prick som om massan inte ändras i tiden är lika med mv-prick är ju lika med ma. Så det som står här är f lika med ma. Men uttryckt mer praktiskt sett i impuls över ett visst tidsintervall, för alla processer vi studerar på den här kursen sker under något ändligt tidsintervall. Så låt mig vara väldigt konkret. Skjut en fotboll. Fotbollsspelare protesterar direkt att stöt heter ju inte fotboll, det är kanske tidslag men stöt är ett allmänt ord. Och Impuls är det som bollen får vid tillslaget. Jag uppmuntrar dig att utifrån sport dynamikvideon tänka på din sport. Nästan alla sporter har någon form av stöt eller tillslag. Så I det här fallet är det bara en fot som står till tjänst med kraften. Ändringen i rörelsemängd ges enligt motorsändande av kraft över tid. Men det är ganska kort tid. Den deformeras lite i studsen och den studsar där som så får den ditåt. Så hela det här förloppet, glöm beskriva i detalj på den här kursen. men många aspekter av det kan vi börja prata om. Impulsen sker under väldigt kort tid mellan två kamerabilder. Och det sker flera stötar. Stöt igen, stöt, stöt. Och en annan poäng som är kopplad till energi är att det är energiförluster. och Förlust betyder bara att det blir värme. Hur ser vi det? Jo, titta på den här baklänges. Om det kommer en boll rullande så här, kan den göra så här? Nej. Det kan verka självklart men en viktig fråga i fysik. Hur vet vi att den här filmen måste spelas baklänges när den gör sådär? Men tillbaka till själva stöten. Jag räknade ut i en tidigare video att om vi filmar med 30 frames per second så det är det ungefär 30 sekunder sekund mellan varje bild. Och här med kast, alltså det som sker efter det här, tycker många är inte är så jättesvårt. Just det med stöten är lite svårt för var sker stöten? Jo, här är bollen redan suddig så ska vi på petiga. Så grovt kan vi säga att ungefär mellan de här två tidsstegen så sker själva stöten. Och Det är alltså en extern impuls. Men hur är själva förloppet? Vad händer egentligen i den här väldigt korta tidsrymden? Jo, det är komplicerat. Det är en utbredd kraft och även skulle vi plussa upp kraften och ta en resultantkraft så appliceras den egentligen olika mycket under den här korta tiden. Men så länge det är kort tid kan vi approximativt säga att det är arean här under som är impulsen, det är den här integralen, även om f varierar i tiden. Men approximativt säger vi att vi tar den här arean och så ritar vi en box. Och då säger vi att den impulsen som en konstant kraft skulle ha gett om den tvärt appliceras här och tvärt slutar appliceras här, det är liknande efterföljande dynamik som den här komplicerade processen. Men för vidare eftertanke, som jag diskuterat exempel i den här uppgiften om hyperloop, vad betyder inte det den här tvärt ökande från noll till någon viss konstant kraft på ingen tid alls? Ja, det är också en approximation. Tänk dig att det här är egentligen är mjuk kurva, att den går upp ganska fort här. Så vad är nu Delta p? Om vi hade noll här hastighet först, så är vi 6 meter per sekund. Typiskt bollväger väger kanske knappt 400 gram. Så skillnaden blir 0,4 gånger 6 minus ursprungsrörelsemängden som var 0. och Det blir ungefär 2. Och Enheten är kilogrammeter per sekund. Notera att enheten för rörelsemängd har inget eget namn. Så Newton är ett namn för kilogrammeter per sekund kvadrat. Och Det är inte för att den inte är viktig, men den diskuteras inte så ofta i vardagssammanhang. Newtons lag i integrerad form, den här likheten, så kan vi säga att delta-t är ungefär en trettonde sekund. Men vi ser att det här är väldigt grov uppskattning nu. Förloppet har inte riktigt börjat än här när foten inte har kommit. Och Förloppet är inte riktigt över här så det ser fortfarande ut att vara lite beröring. Och 60 N verkar rimligt? Men ja, 60 Ns tyngd skulle motsvara för 6 kilo vikt. Det är ganska mycket. Men hur som helst, poängen i många sporter är just att överföra ganska mycket kraft på ganska kort tid. Alltså en ganska stor impuls, en stor area trots att bredden här i Delta-T är ganska liten. Jag vill direkt komma igång nu med frågan varför är rörelsemängd är viktigt. Jo, en anledning till att det är viktigt. Att rörelsemängd tenderar att vara bevarat i stöt i större utsträckning än energi är bevarat. Låt mig ta ett exempel som har mycket bredare betydelse än det jag pratar om här. Entropi. Om vi går in i FET. Så att den heter gas properties, men det är gasers egenskaper på svenska. Så går vi in här. Då ser vi att när man pumpar in lite partiklar i en behållare. Då är det trycket på väggarna i en gas. Utgörs av impuls som väggarna får av partiklarna. Och frågan är om vi flyttar den här, kan vi ge partiklarna impuls? Ja, så tryck uppstår på grund av de här väggen som äggen måste stå emot så det blir tryck. Så om vi skulle öka trycket för mycket så spricker hela behållaren. Så vi ser att mekanikmodeller är relevanta för alla möjliga saker. Och det här kopplat till det så jag tidigare om att bollar inte börjar studsa så här baklänges. Så lek lite med den här gasbehållaren så ser du att om du tillåter gasen expandera och sen gå tillbaka så är den ofta inte tillbaka till samma ursprungstillstånd. Den bara flyttar den där barriären. Och det konceptet dyker sedan upp i så skilda saker som informationsteori, bygga nya sorters datorer och alla möjliga intressanta sammanhang som jag går igenom i andra videor. Tillbaka till frågan, vad är rörelsemängd viktigt i för situationer som har olika tillämpningar i vardagslivet? Jo, en är radioaktivitet. Några vet direkt varför vi ska bry oss om saker som cesium. Andra kanske måste fundera varför var det radon var viktigt för till exempel husmiljön. Betastrålning och alfastrålning är lätta partiklar kontra tunga partiklar. Och det gör man hur partiklar studsar mot varandra. Precis som det hade i gasen tidigare. Men då var det luftmolekyler och nu är det nere på lite lägre nivå. Som kärnpartiklar. Så den film som jag har tagit på vår kurs i modern fysik. Då ser man radioaktivt sönderfall i luften i den här föreläsningssalen. Både alfasönderfall som syns här borta och betasönderfall som syns här borta. Små, små spöklika strålar. Att studsa mellan partiklar och luftmolekyler kan du simulera hemma genom att kasta bollar. Det här är också stöt som fotbollen men det här är lite lättare att beskriva i mekanik för bägge objekten är fria. Det är ingen extern kraft från till exempel marken medan de slår i varandra. Så låt oss gå in på den här kollisionen lite mer i detalj och sen nämna varför det här är viktigt att förstå för något till synes så annorlunda som radioaktivitet. Jag antar för att det ska vara enkelt en dimension. Lite tråkigt för då pratar vi inte om någon vinkel som egentligen finns i den här stöten. Så kallar vi fotbollen M1 den här lilla bollen som är en softball, M2, så far de mot varandra och studsar från varandra. Och Den här studsar tillbaka medan fotbollen fortsätter väsentligen rakt fram. Så om det här är tidsutveckling nedåt, när sker stöten? Tänk efter. Stöten sker mellan de här två bilderna. Om vi ser före F, då har ettan fotbollen den här sätten före och den här sätten efter. Och lilla bollen Två före och två efter. Och ibland använder man ett och två för före och efter. Man måste bara säga tydligt vad man menar och det gör jag här. Så Med den här notationen, med de här symbolerna, så ser vi att det givna är det här och det sökta är till exempel hastigheterna efteråt. Och Att det tog flera steg att komma hit belyser att när vi säger givet så är det egentligen lite naivt att säga att okay, det är egentligen ingen som ger dig de här. Du ska analysera ett förlopp och vi inför de här symbolerna för att analysera det förloppet. Men i alla fall, vad säger nu rörelsemängdens bevarande? Jo, det var ingen extern kraft i stötögonblicket som bidrar med någon nämnvärd impuls. Och det är totala rörelsemängden bevarad. Med noll impuls, så ingen ändring i rörelsemängd. Det vill säga samma totala rörelsemängd före som efter. Även om hastigheterna kan ändras. Och hur är det med energin? Så låt oss anta det, åtminstone som första övning. Och I kollisioner där det inte så mycket friktion eller deformation, så kan det vara en hyfsad approximation. Men jag punkterar att för makroskopiska kroppar som fotbollar är det alltid en approximation. Det går alltid åt lite åt värme. För molekyler som är gasen eller kärnpartiklar så kan det vara en väldigt bra approximation. Eller kvantfysik till och med, exakt. Men det är en annan historia. Så låt oss anta det här som första försök. Då ser vi att det finns en trivial lösning. Att om efter är lika med före, då kommer bägge de här ekvationerna uppenbart uppfyllda. Så vi försöker hitta någon fler lösning. Jag har valt att dela med m1 här. Men förlorar ingen generositet att göra det, jag funderar än på varför. Så förhållandet R för ratio då blir det så här. Så Nu har vi en linjär ekvation, men inte linjär algebra för vi har en kvadratisk ekvation. Men från den första ekvationen kan vi i alla fall lösa ut v1e. Så löser vi ut det här från den andra ekvationen. Då får vi det här. Nu stoppar vi in det här uttrycket där. Nu har vi eliminerat v1e. Så nu har vi en ekvation för v2e. Det går att lösa den andra graden, gör det jättegärna själv. Det är en bra övning. Men svaret blir överraskande enkelt. Och med enkelt menar jag att det hade kunnat bli en rottecken eller så, men det blir inte det. Och Varför blev det enkelt är för att det finns ett smartare sätt att göra det här på. Men jag valde att göra det mest rättframma sättet som alla kan förstå först. Så det här är den kompletta lösningen av problemet. För vilket förhållande som helst mellan massorna. Så låt oss ta lösningen och konkret betrakta några specialfall. Till exempel, förhållandet går mot noll betyder att M2 är mycket mindre än M1. Det kan till exempel vara de här två. Eller mer extremt, ett bowlingklot mot en pingisboll brukar man säga. Vad jag vill stoppa in är lika med noll här. Jag tittar efter om du kan se. V1e blir ungefär lika med V1f. Men v 2 är e får den här intressanta kombinationen. Och det finns en enkel tolkning av den här till en början lite konfunderande uttrycket. Att de hade valt att gå till relativ hastighet. Om vi tar exempel hastigheten relativt fotbollen. Då drar vi av dess hastighet från bägge hastigheterna. Då blir den här noll förstås för vi är i dens system. Men i den system skulle den lätta bollen ha hastighet före det här. Och hastighet efter, då drar vi av en sån här, då får vi det här. Och Då ser vi att det här är minus det där. Så slutsatsen är att den lätta bollen reflekteras. Och vi får ett intressant tips här av våra ekvationer att jobba med relativ hastighet gör att man lite lättare kan tolka det här fast vi är vana att titta på det utifrån från ett statiskt system. Bara snabbt, vad är det här att göra med radioaktivitet? Om vi tänker oss det här som en betapartikel så reflekteras normalkomponenten av hastigheten vid varje studs och när hastigheten börjar reflekteras så bevaras energin. Det hade vi antagit. Och det här fortsätter bara studsa ganska länge. Det är de här ganska långa små spåren som är typiska för beta-strålning. Att en elektron bara studsar vidare. Det som skiljer sig mot vardagförståelse är att det här skulle det sluta studsa efter ett tag. Medan här så går det väldigt långt. och Det har att göra med kvantfysik, att atomen bara kan absorbera energi i vissa steg. Men det får vi lämna till en annan gång. Poängen här var mekanik, att en lätt partikel kan bara studsa bort medan det tunga knappt bryr sig och bara plöjer vidare. Notera att vi inte antog här att fotbollen står stilla, precis som luftmolekylerna inte står stilla här. Jag kan inte motstå att ta upp ett mysterium i det här sammanhanget. I oktober 1934 gjorde Enrico Fermi i Rom ett legendariskt experiment. Men resultatet var väldigt förbryllande. Man hade en källa av radioaktiv strålning och försökte använda den för att slå bort bitar ur uranatomkärnor. Men gjorde samma experiment i olika rum så blir det olika resultat. Här kom det restprodukter. Idag skulle vi säga att uranatomkärnan klyvdes. Precis som den gör när du använder kärnkraft för att ladda din mobil. Eftersom var samma källa och samma mål för stöten i de här två rummen det är ett mysterium. Så Fermi funderar på det här över lunch. Den historien upprepade sig för övrigt sen byggde första kärnreaktorn. Men problemlösning handlar alltid mycket om detektivarbete. Fermi insåg att det som skilde rummen åt var att det ena hade ett marmorbord och det andra hade ett träbord. Att den tunga partikeln saktar inte ner den lätta partikeln så mycket. Och för att klyva i uran så behöver man nedsaktade, modererade neutroner. Så fråga, hur modereras neutroner i svenska kärnkraftverk idag som Ringhals? Vad hade det att göra med bordet? Jo, i träbordet fanns det mer lätta atomkärnor som väte. Så han satte dit paraffinvax och visade då att det blev ännu bättre. Hans assistenter blev överraskade när det blev ännu mer klyvning. En lustig epilog här är att Fermi inte riktigt förstod att atomkärnorna hade blivit kluvna. Utan det förstod Lise Meitner flera år senare. Men Fermi fick nobelpriset i fysik för de här insikterna. Men det här går att öva. För oss konkret betyder det att när du har övat förflyttningslagen och friläggning så mycket då kan du börja titta på ett mekaniskt system och det som vi övar noggrant och systematiskt på tentan. Då bör du kunna göra det i huvudet. Och Då kan det för en utomstående se ut lite som magi men egentligen bara systematiserat detektivarbete. Tillbaka till lösningen här. Vad är den massan ungefär lika? Då stoppar vi in R är lika med 1 här. 0 och det här blir 2 och det blir 2. Så de byter. Vad betyder att de byter? Men det är ganska lätt att gå tillbaka och se att det är en lösning till de här två ekvationerna. Och bara byta ut dem om massorna är lika. Har du sett något exempel på att lika tunga massor byter ut sina hastigheter? Det finns nya experiment som Newtons vagga. Som någon här praktiskt nog har lagt på Newtons Principia. Om jag drar den här kulan och släpper här, vad händer då? Jo, det går en impuls genom de andra kulorna. vill uträkning här hade du bara två kroppar. Men att du kan byta hastighet är grundidén bakom den här vaggan. För er som gillar siffror så kommer jag komma till siffror snart. Men en viktig lärdom var alltså att relativ hastighet är ett koncept som gör det lättare att förstå vissa saker. Som varför den lätta bollen reflekteras från den tunga bollen. I det här exemplet, titta gärna på den här videon om ni inte har gjort det, så bytte vi från absolut hastighet, som egentligen är relativ hastighet relativt marken, till relativ hastighet relativt den observatör B som rör sig. Där blev uträkningen lite komplicerad även i så här enkla fall. I den uppgiften kunde man ha frågat sig, varför ska vi ens bry oss om relativ hastighet? Och vi kan formulera så här, när vi har bevisat en gång för alla att valet är fritt, då kan vi använda en galileo transformation vilket för oss bara betyder gå till ett system som rör sig med konstant relativ hastighet. Det är ett speciellt sådant system som kallas masscentrumsystemet- som vi står om i Hebbler. Då man inte går till ett kanalsystem som är som en av de två kropparna utan ett mer abstrakt som är var masscentrum är mellan dem. Och Hebbler bevisar påståendet att är det inga externa krafter så rör sig masscentrum oförändrat som en partikel. Kontentan är att ur problemlösningsstrategi tänk som en friläggning. Inse att dina val spelar roll i modelleringen. Olika val du gör till exempel om du skriver ner ekvationerna för a eller för b så får du olika ekvationer. Du kan använda den här valfriheten för att förenkla uträkningen. Så dina val ändrar beskrivningen av verkligheten. Men verkligheten tänker vi i ändå på som, som ett ting i sig. Som i sig inte ändras av att dina ekvationer ändras. Och ett konkret exempel är att i verkligheten sa jag nyss att den här ekvationen gäller ju sällan. Så poängen varför rörelsemängd är, är viktigt är att den här ekvationen ofta ändå är okej okay, även när den här inte gäller. Så låt mig demonstrera en innelastig stöt. Skjut luftpistol på en liten vagn. Jag gör det lätt för mig själv att markera till en träffpunkt och skjuta lite nära. Då ser det ut så här. En tillgång. Slow motion. Och det viktiga att förstå är att stöten sker där. Men att det stannar senare, är något annat. Det är friktion här. Vi fokuserar på själva stöten. När kulan far in och begravs i frigoliten, som är målet. Nu hoppar den här lite, men vi betraktar den som en väsentlig 1D-rörelse. Vi kan ändå säga att hastigheten hos vagnen är hyfsat konstant i den här andra delen av förloppet efter stöten. Så vi kan använda det för att beräkna. Och Så sätter vi totala rörelsemängden, av var samma före och efter. Och det är om vi försummar externa krafter som luftmotstånd och friktion under den här delen av förloppet, den här korta delen som är någonstans kring bild 3. Medan bild 7 när den har rört sig en bit kan vi använda för att uppskatta hastigheten som den hade efter stöten. Och med en 30 fps-kamera så säg att jag tar sju av mina bildsteg och åker ungefär en decimeter. Medelhastigheten blir ungefär 0,4 meter per sekund. Rör sig som en förare det här för vagnen står stilla. Men efteråt så har de tillsammans massan 177,6 g. Man ska vara petig. Men alltså med en innan beror bara på kulans massa. Så för att det här ska kunna stämma så kommer den att måste ha väldigt hög hastighet. Vi har alltså använt en ganska låg hastighet för att räkna ut en ganska hög hastighet för att massförhållandet är ganska stort. Slår vi upp de som tillverkar den här, ett underföretag till Kalashnikov, så ser vi att mynneshastigheten anges till ungefär 110 meter per sekund. så det verkar vara en ganska bra uppskattning. Utifrån de här siffrorna kan du lätt testa om rörelseenergi är åtminstone approximativt bevarad i den här stöten. Pausa nu och räkna ut själv vad är rörelseenergi före och rörelseenergi efter. Jag får att rörelseenergi före är ungefär 5 joule och efter kanske en hundradels joule. Så totala rörelseenergin av systemet går ner till mindre än 1% av vad den var innan stöten. Och Det är typiskt objekt fastnar i varandra. Stöten kommer att bli inelastisk. Nu har vi nämnt stöt i fotboll, stöt med två fria bollar och stöt med objekt som fastnar. En sista variant är stöt mot vägg eller golv. Något så enkelt som att studsa en tennisboll är ganska komplicerat. För det första ser den längre ut än efteråt. Om vi fokuserar på impulsen som bollen får av golvet så kan vi lägga några bilder på varandra och rita steg så här. Och då ser jag att det faktiskt är ungefär 51 grader in och 51 grader ut ur den här stöten som bollen får av golvet. Det här blir många förvirrade och då. då tänkte jag just det, infallsvinkel lika med utfallsvinkel. Är det så? Prova gärna att kasta några bollar och se om det är så. Det är också något som man använder i biljard. Så frågar jag en biljardexpert, är infallsvinkeln här alltid samma som utfallsvinkeln? Det finns uppgifter om det i boken. Titta gärna lite på det här med stöttal eller studskoefficient som på engelska är coefficient of restitution. Som säger huruvida en kropp verkligen får tillbaka den form den hade innan en deformering. I biljard är det inte alls säkert det fallet och inte heller här. Så att förstå en sån här stöt eller en sån här stöt djupt det ingår alltså inte i den här kursen. För att koppla till vardagsförståelse, särskilt om du spelar biljard, kan det hjälpa dig att titta lite på det mer, lite mer avancerade. Sen avslutar vi med några korta fördjupningspoänger. Det här med infall och utfall har man ofta från optik. Att snäll slag säger att ljus studsar med infallsvinkel lika med utfallsvinkel. Du kanske har hört talas om att ljus består av partiklar som heter fotoner. Har de rörelsemängd? Kan man tänka på dem så här Att det studsar på det här sättet? Någon har säkert hört att de har noll massa. Om de har noll massa, då ska ju p vara lika med noll. Och svaret som jag inte kommer förklara det här är att ja, de har rörelsemängd, de har energi, men de här formerna är fel. För saker som rör sig väldigt fort, till exempel med ljusets hastighet. Du som är nyfiken, titta gärna på en video har om det. Men jag varnar att för att verkligen förstå fotoner, så måste man också förstå lite kvantfysik. Som att fotoner kan produceras från elektroner, om man får med deras kusiner, positronerna. Men jag påstår att för att förstå det här, så måste du förstå det här. En annan mer avancerad frågeställning som är mer tillämpad är fluidmekanik. Här blir det diskuterat faktiskt i kapitel 15 och tillbaka till kapitel 9 och en hel annan bok om det. Centrala ekvationer i fluidmekanik är Navier-Stokes ekvationer som ser ut så här och de följer från Newtons lagar. Via Kursys rörelsemängdsekvation så kommer man till Navier-Stokes. Den har också viskositet och tryck. För exempel på tillämpningen kan du konkret kolla på studentarbeten här på Karlstads universitet via DIVA-portalen. Till exempel om vätska i hjärnan, om luftflöde eller om propellrar i vatten. Och Efter 15.8 så kommer 15.9 då man till slut är upp antagandet att massan är tidsoberoende. För en raket tappar massa under uppskjutningsförloppet. Och det är absolut överkurs här, men ta en titt där. Några dagar efter att jag spelade in den här videon så är den här tänkt att skjutas upp med de här två astronauterna. Så jag vill ta tillfället i akt och önska dem lycka till. Det är enormt mycket precisionsmekanik som behövs för en sån här projekt.